De måste ha hägg, pappa. De måste ha hägg här. Ja. De kan väl ta alla hägg. Ja. Det var lagt. Det är jag som får travet. Kåmolo. Oj, det här kan jag få tvära med här direkt. Oj, oj, oj. Nu ska vi se vilka som klarar det här. Marek är på mig. Martin Isaksen är det väl som tar ledningen? Och sen har vi Patrik Eriksson som går med på femte plats.